SV Funkis TV. Hej och välkomna till SV Funkis TV. Jag heter Petri. Och jag heter Anna. Vi har kommit till avsnitt 14 och i dagens program blir det mycket musik och sång. Och så blir det dans också. Vi ska få se några som har antagit utmaningen Jerusalem Dance Challenge. Jajamensan. Och så blir det trumskola med Claes. Vi ska få se en rapvideo och ett inslag där du, Petri, lär mig spela gitarr. Och så är våren stark på gång. Eller vi hoppas det i alla fall. Det här ska Mr. Positive få berätta mer om. Och han har skrivit en låt om det också. Åh, hejsan allihopa. Nu är vi inne i månaden april. Vad forttiden går alltså. Vintrar kan ju se väldigt olika ut. Den här senaste vintern var ju väldigt snörik och väldigt kall med mycket snö. Alltså 2021. Men sen kommer jag ihåg att det fanns två speciella vintrar, vargavintrar. Och det var faktiskt vintern 2010 och 2011, de blev riktigt kalla. Och mars 2011, för exakt 10 år sedan, då kunde jag inte låta bli att skriva en låt. Och i år så blir det 10-årsjubileum av en vårvisa som heter så mycket som Vårens ankomst. Och det ska ni få höra här. Det smälter och ålar i alla vrår. Det betyder att det snart blir vår. Vintern har varit så himla lång, men nu blir det en ny säsong. Vi väntar bara på värmen och ljuset, fåglarnas trill som hörs i suset, blommor som tittar upp från marken, från tuvorna och i parken. Veckorna bara går och går. När ska det riktigt bli vår? Det gäller att ta en dag i taget. Går ej så fort som man tror på slaget. Kommer när värmen är här i vår atmosfär. Solen är sakta men säkert på G. Vad håller den hus någonstans? Det är ju den som alla vill se. Utan den ingen glans. Kylan den är ändå kvar. Vi är less på dessa dagar. Vad gör vi om solen ej är här? Slaget kommer när värmen är här i vår atmosfär. Utanför huset förändras allt. Nu är det ej längre kallt. Träd och blommor slår äntligen ut. Hurra! Nu är vintern slut. Det har varit för mycket snö. Nu vaknar allt liv i värme och tö. Så småningom blir det pollen och bär. Äntligen våren är här. Just det. Tålamod och positivitet, så kommer solen och våren. Glad vår! Och glad vår på dig också, Mr. Positive. Tack för all glädje du sprider. Mm. Vilken härlig vårsång. Ja, underbart. Tack så jättemycket.
Och jättehärligt med alla vårblommor som börjar synas nu. Mm, det är så fint. Och det passar bra, för teater- och musikgruppen i Södertälje har skickat in 2 dikter till oss om just blommor. Den lilla, lilla blomman försmäktar i öknens grymma hetta. Och den längtar till på fredag, för då får den sällskap. Haiku, körsbärsblom. Stilla, fallande vårregn. Dropp, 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 dropp. Blommande körsbärsträd. Doft av sakura. Doft av sakura. Vad vackert. Mm. Jag tror att sakura betyder körsbärsblomma på japanska. Tack så jättemycket, teater- och musikgruppen i Södertälje. Nu blir det dans. Jerusalem Dance Challenge är en dansutmaning och har blivit en viral danstrend som sprider sig över hela världen på internet. Krångligt ord. Viral. Anna säger här att Jerusalem Dance Challenge en dansutmaning som sprider sig på internet. Ordet viral innebär att någonting sprider sig snabbt. Det låter ganska likt virus. Och det funkar ungefär på samma sätt. Ett virus kan ju smitta från en människa till flera människor som sen i sin tur sprider viruset vidare. När man pratar om viral på internet brukar det ofta handla om till exempel en bild eller en video som har blivit väldigt populär. Om den delas vidare av många människor och sprider sig väldigt snabbt, då säger man att den har blivit viral. Jerusalem Dance Challenge är en dansutmaning och har blivit en viral danstrend som sprider sig över hela världen på internet. Som har fått allt från politiker till brandmän att dansa loss. För att för en liten stund glömma bort coronapandemin. Mm. Den här dansen började i Angola i Afrika. Där några dansare helt enkelt behövde fördriva tiden när landet behövde stänga ner det mesta på grund av just corona. Och nu har den spridit sig hit. Vi kommer få se några härliga utmanare från Liljan och Danviks Tulls dagliga verksamheter i Stockholm som dansar. Så höj volymen. Häng med och dansa precis som ni vill, men sitt inte still. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Daoyami, aikolana, busowami, aukolana. Ilondoloze, zuhambe nami. Daoyami, aikolana, busowami, aukolana. Ilondoloze. Aikolana,
buso a mí, aún cola nadie. Kilo no lo sé, su hambre na mí. Vilka grymma utmanare! Tack så jättemycket Sabina, Stefan och Simon på Danvik Tulls dagliga verksamhet och Marcus, Olle, Therese, Elisabeth och Elisabeth på Liljans dagliga verksamhet. Och finns det några tittare där ute som också vill dansa Jerusalemma? Gör det och så passar ni på att filma dansen och skicka den till oss på SV Funkis TV. Ja, och det här med att filma. Här på vår YouTube-kanal så finns det en film som heter just Om att filma. I den visar vi lite tips vad man kan tänka på när man ska filma och också hur man ska bära sig åt när man ska skicka det här till oss om man vill att vi ska visa det. För att en film som, där man har använt sin mobiltelefon eller en surfplatta till exempel, den har en stor filstorlek och då behöver man oftast använda en filöverföringstjänst. Som heter Sprend, brukar vi använda. Mm. Om man däremot bara vill skicka en bild eller skriva till oss så går det jättebra att bara använda e-mail på e-postadressen svfunkistv@gmail.com. Och det har vi några tittare som har gjort. Ja, vi har fått 2 brev. Och jag tänkte att vi skulle läsa upp de breven. Ett brev är från Eva och så här skriver hon. Hej! I ert förra program så sa ni att man kunde skicka in till er något förslag på vad man kan göra på en promenad. Vår grupp var på skogspromenad förra veckan. Då såg jag att det var ett hål i ett gammalt träd. Då ropade jag, hallå, in där. Sedan hörde jag ett brr. Jag fick ett svar alltså. Det hade jag inte väntat mig. En sak man skulle kunna göra på en promenad är att man tar med sig en burk som man samlar insekter i. När man kommer in kan man genom en bok se vad de olika insekterna heter. Hej då, Eva H. Tack så jättemycket för ditt mejl, Eva. Och vilket toppen tips att ta med sig en tom burk på promenad. Verkligen. Sen har vi fått ett brev från Mr. Positiv, eller Thomas som han heter. Ni vet han som sjöng den här vårsången i början av programmet. Han skriver så här. Hej igen! Tack för det senaste programmet i mars. Förutom alla mina videoklipp med min musik så kan jag även berätta för er att jag under pandemin har gått många promenader. Och jag har till och med gått 8 timmar på till exempel Järvafältet i Stockholm och gjort en cykelmaraton från Häggvik i Sollentuna där jag bor, via Ulriksdals slott, Hagaparken och något Wennergrens center och därifrån vänt hem via Frescati, Bergianska, Danderyd och längs Edsviken tillbaka. Och det tog hela dagen. Hade med mig picknick. Och så har jag gått ute i sträng kyla och mycket snö. Har en stegräknarapp på min mobil som jag använder som räknar ut stegen från början till slut. Tack Thomas, du verkar få rejält med motion. Hoppas någon annan vill följa ditt tips. Ja, och det smög in sig ett litet tips där att ta med sig picknick. Ja, vad mysigt.
Bra, vi blir jätteglada över att ni skickar mejl till oss. Fortsätt att göra det. Ja. Nu ska vi få träffa Claes igen. Han började med sin trumskola i förra avsnittet. Då satt han bakom ett trumset, men idag ska han visa hur man kan trumma på knäna. Hej! Claes här. Claes, sist vi sågs var i avsnitt 13. Efter 13 minuter, tror jag var 30 sekunder avsnitt 13, ja, så kunde man se mig spela trummor. Jag berättade också om trumsetet. Olika delar av trummor. Man kan titta på gamla avsnitt av Funkis TV på, om man går in på YouTube, så är det SV Funkis TV. Nu tänkte jag, har vi inga trummor? Det är inte många som har det hemma. Så nu ska vi lära oss en grundrytm med händerna. Träna på knäna. Träna på knäna. Med händerna. Mm. Och då ska jag lära er en grundrytm. Det är viktigt när man håller på med musik. Vilket instrument man än spelar, även när man dansar eller vad det än är. Sjunger eller tillsammans med andra. Att man håller, försöker hålla takten i alla fall. Att man tillsammans med andra har en rytm. Eller en takt. Det är mycket som bygger på det. Så nu ska vi börja så här. Här har jag höger hand. Har man problem med höger hand så kan man använda vänster hand också i det jag säger nu. Men nu tar jag så här. Jag kommer att börja och slå en takt. Jag kommer att lära er fyrtakt. Fyrtakt. Grunden till mycket. Det beror på att man säger, eller tänker, eller spelar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Filmaren kanske kan visa lite så här hur ni, så här ser det ut för er där ni sitter. 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Man kan ha sagt det. 1, 2, 3, 4. Så. Kan filma den gå runt här. Då ser ni. 1, 2, 3, 4. Om ni sitter tillsammans nu någonstans, eller om du sitter själv, så kan ni tillsammans spela 1, 2, 3, 4 till exempel. Det tror jag vore bra. Och vi kan ta någon låt, det spelar ingen roll. Dam, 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 dam. Ja, sommar ska det bli. Om inte trodde vi så, nu grönskar det i dalens famn. Vilken låt som helst va? Så har vi 1, 2, 3, 4. Man kan spela det fort också. 1, 2, 3, 4. Och olika starkt med att man håller den här fyran. Efter detta ska vi nu göra det lite svårare. För nu ska jag lära er en grundrytm i pop och rock och allting som låter så här. Finns det mycket av musik. Den börjar med höger hand. 1, 2, 3, 4. Men nu ska vi lägga till vänster hand på 3. Nu blir det svårt, nu blir det svårt. 1, 2 tillsammans, 3, 4 själv. 1, 2 sedan tillsammans, 3, 4. 1, 2 ihop, 3 och sen själv, 4. 1, 2, 3, 4. Kan vi göra det här tillsammans om ni är flera? 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Där har man en grundrytm. Titta på mycket av musik. Om man ska lära lite fortare och hårdare förbi. Och så vidare. Det är en grupp. Man kan till exempel också tänka på att man kör själv också. 1, 2, 3, 4. Beroende på hur låten går, om den går sakta. Kanske 1, 2, 3, 4. Eller på. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och då skulle någon annan kunna lägga till på 3:an. Kanske en tamburin. Så det blir 1, 2, 3, 4.
En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. För slår man tamburin på alla fyra så här. En, två, det går va? Det kan bli lite... Den kan man lägga lite mer sällan, tror jag. Och det finns några små ägg man också kan spela på. Men det här är också en grundrytm. Har någon en trumma så har ni till exempel på er arbetsplats eller när ni jobbar eller när ni är hemma. Kan vara samma sak där. En, två, tre, fyra. En, två, tre. Spelar man fort. Där har ni en grundrytm. Fyrtakten. Och det blir det första jag kommer att lära i den här trumkursen. Nu har ni lärt lite fyrtakt på ett enkelt sätt. Jag tror det räcker så för idag. Så ses vi igen och gå vidare. Spela gärna tillsammans med andra. Man kan till exempel göra att tjejerna håller en, två, tre, fyra och killarna slår på trean eller några andra runt omkring. Ni kan dela upp och ha hur kul. Hitta på egna saker tillsammans. Hej då! En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Nej, det var på trean va? Jag ska slå på trean. Ja, just det. Ja. En, två, tre, fyra. En, två, tre. Oj, du, det rullar. Tack så jättemycket, Claes. Det här behöver vi öva lite på. Ja, det behöver vi. Vi ser fram emot nästa trumskola med Claes och vi hoppas att det blir redan i nästa avsnitt. Nu blir det en rapvideo med Elias och Daniel som jobbar på Byhjälpsgården i Stockholm. De vill ha mer än en miljon på banken. Alla röstar rött men hatar ändå skatten. Ingen vill bestämma men alla vill ha makten. Några bor i stan men de kallar det för trakten. Jag är likadan men jag sätter mina chanser. Ingen kommer in, nej vad jag känner vakten. Inget är för sent men försöker vara tapper. Dricker bara rent, ingen mjölk i mitt kaffe. Min kompis är förlorad, han har snartat upp en årslön. Nu står svarta bilar utanför honom på natten. Alla går med cykelbyxor nu på festivaler. Alla jagar följare men vem ska leda packet. Är jag bättre själv, kör för fort bakom ratten. Kysst varenda tjej snart i Stockholm som är vacker. Kan knappt gå ut, måste se mig över axeln. Hela stan vaknar innan jag har gått och lagt mig. Jag är ett barn av vår tid, skulle jag bryta mig fri. Var att bo i andra hand, mitt enda alternativ. Jag bodde upp hos någon, nästan som kollektiv. Och våra grannar från Italien, de drack för mycket vin. Står med fötterna på, känner marken är hård. Ångrar att jag inte drack varannan vatten igår. Men vad spelar det för roll nu när det regnar on the south side. Nu hör jag grannen spela primetime. Jag är en vän som hävdar att de vet vad kärlek är. Men han prenumererade på chlamydia brev. Och varje onsdag gick han ut och då med säkerhet. Så vaknar han upp varje torsdag utan här har ingen känt någon men. Alla är din bästa vän tills de kastar dig till gamarna. För att hugga dig i ryggen sen. Men alla vill vara vd, ingen vill till BB. Alla skriver horungen barn i sitt CV. Alla vill vara äkta, pojkarna gör snedsteg. Någon köper sex och gråter ut i tv. Jag är ett barn av vår tid, det fyller av idioti. Jag kanske skjuter upp en skola eller tar jag mitt liv. Jag kanske reser iväg för att rena min själ. Och jag skiter i det ni kallar koldioxid. Och jag lötar ibland, jag blir smetad ibland. Jag borde flytta någonstans där ingen kunde mitt namn. Så vad spelar det för roll nu när det regnar on the west side? Det kommer alltid vara det best life. Ingen vill ju upp men jobbar inte valfritt. Alla vill bli fulla men ingen vill bli bakis. Alla vill bo stort men inte stort. Tack så mycket Elias och Daniel och Micke som hade filmat. Jättekul att få se er video. Vi får in många inslag som är från Stockholm men vi hoppas ju att vi har tittare från hela Sverige. Och vi vill ju gärna få in saker från er också. Skicka gärna in en video till oss. Eller då kan ni exempelvis skicka en bild på staden där ni bor. Det skulle vi tycka var kul att få se. Mm. Nu har vi kommit fram till dagens sista inslag. Ja, jösses. Och det inslaget handlar om när du, Petri, lär mig att spela gitarr. Det börjar med någon dröm som du hade här för mig. Ja, det gör det. Petri, jag hade en sån rolig dröm i natt. Okej. Ja, jag drömde att jag var rockstjärna. Mm-hmm. Jag stod på en scen, publiken skrek och jublade och jag spelade gitarr. Världens gitarrsolo bara...
Coolt. Det var jättehäftigt. Och så vaknade jag och så var det en dröm. Ja. Men jag blev så sugen att börja spela gitarr. Lära mig. Mm. Så tänkte jag på dig. Mm. Skulle du vilja lära mig att spela gitarr sådär? Ja, men det vill jag. Såhär riktigt häftigt och bara... Da! Ja, jag tänker att vi kanske ska börja med någonting lite enklare. Okej. Okay. Ja, okej okay då. Jag tänker att du skulle kunna lära dig några stycken ackord. Jaha. Så, och då kan du sitta och sjunga och kompa dig själv. Ja, men det vill jag göra. Mm. Mm. Har du någon låt som du gillar? Ja, jag gillar Leende guldbruna ögon. En riktig klassiker, men, ja, men den är bra. Den blir jättebra. Skulle jag kunna lära mig den? Absolut. Det är 3 ackord i den låten, så den passar jättebra. Okej. Okay. Att börja med. Härligt. Ja. Då kör vi igång. Absolut. Ta en gitarr. Ja, jag tar den här. Men jag tror att vi får ta det från grunden. Okej. Okay. Hur håller man gitarren så att det blir rätt? Du har den framför dig så här. Ja. Är du höger eller vänsterhänt? Höger. Då har du gitarren åt rätt håll nu. Ja, det kändes bra det här. Ja, precis. Då är det så att om du kollar på strängarna så är de olika tjocka. Ja, just det. Och den tunnaste strängen, den är närmast golvet. Och den tjockaste högst upp. Om man vänder på gitarren, om man är vänsterhänt, då kan man hålla gitarren så här. Men då blir strängarna upp och ner. Ja, just det. Så då behöver man kanske en gitarr som är byggd för vänsterhänta. Jaha. Men nu kör vi så här. Yes. Och sen så... ja. Ska vi börja? Ja, vi kör så här. Om du gör som jag. Ja. Leende guldbruna ögon. Har jag förälskat mig? Jag gör som du, men det låter inte likadant. Nej, det gick kanske lite snabbt där. Ska vi ta det från början då? Ja. Mm. Om vi kollar på gitarren så har den ju en lång del här. Yes. Den kallas för halsen. Ja. Och det du trycker på här är greppbrädan. Och den här stora delen här, kan du gissa vad det kallas? Magen. Det var en jättebra gissning. På. Ja, fast den kroppen. Kallas den för. Jaha, ja men det ser man ju nästan. Ja. Men här på halsen ja. Så sitter det i alla fall små metallpinnar. Mm. De kallas för bandstavar. Okej. Okay. Och mellan bandstavarna, så det utrymmet som blir däremellan, det är ett band. Mm. Det är alltså inte ett rockband, utan det är ett band på en gitarrhals. Och då, när man ska ta ett ackord, då kan man liksom prata om vilket band och vilken sträng som man ska sätta fingrarna på. Åh, oh, vad svårt. Så vi ska börja nu med att ta ett E-dur-ackord. Okej. Okay. Så då gör du så här att du tar ditt pekfinger. Yes. På din vänstra hand. Underifrån så här. Ja. Ja. Och så sätter vi det på tredje strängen. Då räknar man nerifrån från den tunnaste. Yes. 1, 2, 3. Ja. Och då sätter vi på första bandet. Och första bandet är alltså närmast det som kallades för huvudet. Yes. Där. Precis. Och så trycker du där. Aj, det gör lite ont. Ja, det gör det i början. Sen tar vi långfingret. Yes, nu måste jag kolla. Och så tar vi fjärde strängen. Räkna nerifrån. 1, 2, 3, 4 strängar. Oh. Och trycker på, ja men du är ju på rätt ställe. Ja. På andra bandet. Mm. Och ringfingret tar vi precis ovanför på femte strängen. Men på andra bandet. Men hur ska... Det här var ju jättesvårt. Det ser jättebra ut. Men kan man välja vilka fingrar som helst eller måste man ha de här? Om man känner att nej, men det var skönare att byta plats på de här till exempel. Okay. Så går det jättebra. Man ska hålla som det känns behagligt. Men det... Oh, man får pressa hårt. Ja, det får man göra. Det gör ont i några år eller så bara. Mm. Och så kan du dra över alla strängarna. Det lät ju jättebra. Ja. Nej. Ett E-dur-ackord. Är det det jag gör? Ja, precis. Men det här förutsätter ju att gitarren är stämd riktigt. Och då är det att strängarna låter så här.
färg i alla fall. Ja, men det låter jättefint. Och vi gör så här att vi lägger ut en separat video på Funkis TVs YouTube-kanal på hur man stämmer sin gitarr. Och den måste för att om den, inte är stämd alls, då kanske det låter så här istället. Fast jag tog samma grepp. Det var ju inte så bra, va? Nej. Nej. Vi stämmer. Vi stämmer gitarren igen. Ja, men vet ska du prova en gång till? Ja, jag har nästan glömt bort vilka. Kommer du ihåg hur du? Nej, inte riktigt. Var det tredje sängen? Men vet du vad, Anna? Fjärde. Då ska du få ett sånt här. Vad bra. Ackorddiagram. Här har jag ritat en liten del av gitarrhuvudet. Och sen så ser man här strängarna första, andra, på tredje där, på första band, så är det en liten prick. Där ska man sätta fingret. Perfekt! Och på fjärde och femte. Men det där får jag. Så står det här vilket ackord det är. Det är ett E. Och den får jag. Den får du, och tack. Så ska du få med dig även ackorden D och A. De tre ackorden ska du få lära dig till nästa gång vi ses. Spännande! Ja, vi testar först E. Ja. Det gör lite ont när man trycker på. Låter ganska bra. Jag tycker det är jättebra. Önskar mig lycka till nästa gång. Får vi se nästa gång om Anna har lyckats lära sig de här tre ackorden. Hem och öva. Ja, hem och öva mycket. Åh, mina stackars fingrar. Ja, jag tränar fortfarande på för fullt just nu, men jag får så ont i mina fingertoppar. Man får det lite i början. Fast en sån här nylonsträngad gitarr som du spelade på, den får man mindre ont av än en stålsträngad. Jaså, så du kan trösta dig med det. Ja, det är en klient röst. Men jag ska försöka lära mig spela ackorden lite snabbare, för just nu går det väldigt långsamt. Fast leende guldbruna ögon som ballad blir nog också fint. Ja, kanske det. Mitt mål är i alla fall att ha en livekonsert för några av er tittare. En enlåtskonsert i det gröna. Vad tror du om det? Ja, och jag hoppas att jag får komma då. Ja, men absolut. Du är välkommen. Hörrni, det var allt vi hade för idag. Vi ses igen i slutet av maj. Men det är bara att titta på gamla avsnitt om ni vill se mer utav Funkis TV. Tills dess, sköt om er och glöm inte att tvätta händerna. Hej då! Hej då!